Hej, jag tänkte berätta om mig själv lite grann. Jag heter Lisa. Jag är snart 13 och vad inte vet vad jag bor. Jag kan säga att jag bor i mitt hus i Sverige. Det är 6-7 personer i min familj om man räknar vår lilla bor. Jag, min bror, ena bror som är 14. Sen min syster som hon är 23, tror jag. Ja, 23. Hon bor i Norge. Så en till bror som heter Kristoffer. Min syster Sandra, min andra bror David. Och han bor i en stad som ligger ungefär en mil från mig. Och han är 25, snart 20. Jag är en mamma och pappa. Jag har en hund som heter Luigi. Han är Russell Terrier. Jättesöt, han är 3 år. Så en kanin också. Som jag hos min kusin Amelia. Och min kanin heter Minihopp. Han är en dvärgkanin. Han fyllde 1 år i mars. Ja. Jag har en iPhone. Pigg. Samma som. När jag spelar in det här videoklippet för tillfället är klockan 5:01. Så jag måste skynda mig för mitt internet ligger av. Ja, på fritiden gillar jag att göra allt möjligt typ. Ja, hinner inte prata med för så jag sa mitt internet ligger snart. Jo, min bästis heter Linn. Och jag älskar de här boysen.